Hej allihopa! I den här videon så tänkte jag gå igenom hur man skapar och skriver variabler i kod och hur man använder sig av dem. Så låt oss börja. Jag kommer ta programmet som vi har skrivit lite på innan och ta bort koden och börja om ifrån början. Så sättet som man skapar en variabel på i programmering är att man först säger vilken typ av variabel som man använder sig av. Och det finns flera olika typer av variabler, men de tre viktigaste är några som heter string, int och bool. Och det är de vi ska gå igenom idag. Så man börjar alltid att skapa en variabel genom att skriva typen först. Så string är en förkortning för tecken eller text. Och om vi kan googla detta här på string wiki, så kan vi se string. Då tittar vi på inte stringtrosor utan här. Då kan vi se att en string är en massa tecken. Så en string innehåller flera tecken. I datorprogrammering är en string en sekvens av tecken. Och detta är då typen av variabel. Därefter så måste man skriva vad variabeln ska heta, om ni kommer ihåg den här lilla etiketten på lådan. Och i det här exemplet så kanske vi ska säga att vi vill ha kattliv. Det är alltså namnet på min låda. Och vi säger att det är lika med 9. För en katt har ju 9 liv. Men nu gjorde jag faktiskt helt fel. Förlåt mig. Det här händer. Jag blandar ihop de olika typerna av variabler som finns. Utan vi säger kattnamn istället. Och min katt som jag hade när jag var liten, den hette Majken. Så nu ser vi att vi har en variabel som är av typen string. Och innehållet, det vi har satt den till, det är stringen Majken. Så nu finns Majken inuti stringen eller variabeln kattnamn. Det som ni ser här i mitten, det är någonting som kallas för tilldelningsoperatorn. Och den ger värdet till variabeln. Om vi nu vill använda oss av variabeln, då kan vi använda oss av en system.out.print och sedan kan vi skriva ut kattnamn. Om jag nu kör den här koden så kan vi se att Majken är den utskriften som vi får när vi skriver ut variablen, eftersom variablen innehåller Majken. Och det fina med variabler är att de kan ändras. Så låt oss säga att Majken blir trött på sitt namn. Då kan hon bestämma sig för att hon vill ändra sitt namn till Kitty Cat till exempel. Om vi då skriver ut det nya värdet eller skriver ut variablen igen, då kan vi se att vi får Majken och sen så får vi Kitty Cat. Där vill jag skriva ut detta på en ny rad. Då kan man använda sig av println. Ja.
Okej. Yes. Så vi kan se här att vi skapar en variabel, vi skriver ut variablens innehåll och vi ändrar variablens innehåll till att ha ett nytt värde. Och sedan skriver vi ut variablen igen och då så skriver vi ut den nya värden. Ursäkta där att det blev lite tidslöseri med de olika sätten att skriva ut på. Så detta är hur man skapar en variabel, sen hur man använder en variabel. Och det här funkar ju också då med till exempel nummer. Men om vi använder oss av en kommentar här. Så nu vill jag använda mig av en annan typ av variabel, nämligen den som kallas för int. Så en int, den håller nummer. Så vi kan säga int nummer 1 är lika med 100. Och om vi nu gör system.out print nummer 1, då kommer 100 att skrivas ut. Så vi kan se att det enda som ändras, det är det man ger variabeln och typen som variabeln är. Det fina med nummer är att man kan hålla på med matematik med dem. Så man kan säga att nummer är lika med 90 plus 80. Och om jag skriver ut nummer 1, om jag skriver ut detta nu då så kan jag se att resultatet blir 170. Och då kan man tänka, ja men borde det inte bli 270? Nej, för att jag sätter numret till att vara 100 och sedan ersätter jag det här värdet. Alltså jag tar bort det gamla värdet 100 helt och hållet och ersätter det med det nya värdet som är 90 plus 80. Det är därför det blir 170. Om man vill ha kvar 100, då måste man säga på det här sättet att nummer 1 är lika med nummer 1 plus 90 plus 80. Då blir det som så här att man använder det tidigare värdet också. Så nu kan vi se att resultatet blir 270. För då tar vi det som en gång som fanns plus det som vi vill plussa ihop med det som fanns och ge det till variabeln. Så när man ger ett värde till en variabel så skriver man över det gamla värdet. Men det är okej om man bara tänker på att det gamla värdet också är viktigt så att man vill ta med det, som i det här exemplet. Och detta är då ints. Och den tredje typen som finns, det är den som kallas för booleans. Och booleans är ganska lätta. De kan bara innehålla två värden och det är sant eller falskt. Och exempel på namn som en boolean kan ha kan vara kan flyga. Och kan flyga, är det sant? Ja, om det är ett flygplan, men om det är en människa så kanske det inte är sant. Och vi kommer använda oss av de här variablerna väldigt mycket senare i programmering och då blir boolean mer självklart. Just nu så kan man tänka, hur intressant är det att ha en variabel som kan ha true eller false? Men senare så kommer vi använda oss av detta hela tiden, så det är värt att lära sig redan nu. Och detta är hur man skapar variabler och tilldelar dem deras värden. Och i det här fallet så har jag visat tre variabler, men om vi tittar på Java Data Types så kan vi se att det finns många flera. Det finns int, det finns float, det finns char, det finns boolean och det finns string. Och det finns faktiskt många fler också, som long, double och det finns fler än de här också. Men de viktigaste, till en början, det är de här som jag har gått igenom. Det fina också, en sista sak som jag vill lägga till, det är att man kan kombinera flera variabler med varandra.
Så om vi tar stringvariablen här uppe som då var kattnamn, så kan vi säga att vi säger att vi skapar en ny variabel som heter fina ord. Och så säger vi mjuk, trevlig. Så. Och det vi kan göra nu, det är att vi kan säga att vi vill skriva ut kattnamn plus de fina orden. Och nu om jag kör mitt program så kan vi se att Majken är mjuk och trevlig. Så vi använder oss av två variabler. Och här ser vi att här har vi inget mellanrum. Majken är. Då kan vi lägga till ett mellanrum som ett tecken i stringen också. Så Majken är mjuk och trevlig. Och om vi ändrar fina ord till något annat, till exempel mjuk och snabb. Om vi då kör så kommer då koden att ändras också. Så här har ni en introduktion på hur ni skapar variabler. Och i nästa steg så kommer ni få en liten uppgift där ni behöver använda er av variabler för att klara av den. Så hoppas att det här har hjälpt. Tack så mycket. Hej!